ska vi leka idag? Hey Whitney! Hallå! Vad kommer vi att få se? Hey Whitney! Vadå? Tycker du vi ska gå idag? Hey Whitney! Det är jag! Vem ska vi vara idag? Hey Whitney! Hej! Stanna, vi vill prata med dig! Hey Whitney! Jag är här! Leker vi kvar och gömma? Vifflig gris. Sandslott. Wibbly! Wibbly! Var är du? Hejsan, Pigge! Wibbly kan inte vara långt borta. Wibbly! Var kan han vara? Wibbly! Vem är det? Jag hoppas det är Wibbly. Hejsan! Hejsan, Wibbly! Vad gör du för något? Jag bygger ett sandslott. Det är till mig. Och mig. Det är till oss allihop. Eller hur, Wibbly Gris? Ja, det är det. Vi gör det till det bästa sandslottet någonsin. Ja! Jag märker ut det. Titta vad jag ritar i sanden. Så, hur ska det bästa sandslottet någonsin se ut? Ja, det måste ha en väldigt, väldigt stor grej i mitten. En stor rund grej, väldigt hög. Så här? Ja, och den ska ha en mur runt om sig. Ja, en mur som hindrar folk att ta sig in. Och muren ska ha massor och massor av torn. Jajamän, det är bäst att vi sätter igång och jobba. Är det dags att sätta fast några tornen? Ja! Det där är inget torn. Det är en hög. Varför funkar det inte? Sanden är för torr. Den måste vara blötare. Den här sanden är blöt. Jag har grävt jättelångt ner. Åh, vad är det för fel nu? Sanden sitter fast i hinken. Slå till den lite. Nu var det för blöt istället. Strunt samma. Försök igen. Vi gör det steg för steg. Beda, fyll den. Slå till den. Vänd den. Klappa den. Skaka den. Lyft den. Klappa den försiktigt. Så där. Ja! Bra gjort, Storgris. Och nej! Boll! Stopp! Den mosade! Den mosade vår torn! Tack, Wibbly! Förlåt! Förlåt! Åh, nu måste vi göra om alltihop. Jag vet. Vi kan använda ramsan igen. Fyll den. Slå till den. Vänd den, klappa den, skaka den, lyft den, klappa den försiktigt. Vi gör en till, hörni. Bra idé! Beredda och... Fyll den, slå till den, vänd den, klappa den, skaka den, lyft den, klappa den försiktigt. Det här kommer verkligen bli det bästa sandslottet någonsin, eller hur? Se upp! Jag tog den! Storgris räddar dem. Han räddade våra torn. Du räddade våra torn, Storgris. Jag antar att det är bäst att lämna tillbaka den. Försiktigt, Storgris! Oh.
klara sig i alla fall. Åh nej! Strunt samma. Vi bygger upp det snabbt igen. Vi kan väl göra massor och massor av torn den här gången. Fyll den, slå till den, vänd den, klappa den, skaka den, lyft den, klappa den försiktigt. Sådär. Bra gjort allihopa. Vi tar och bygger väggarna nu. Du kan sluta kasta sand, stor gris. Väggarna är färdiga. Det var mycket bättre. Tack, stor gris. Det behövs fler torn nu. Ja, torn! Fyll den, slå till den, vänd den, klappa den, skaka den, lyft den, klappa den försiktigt. Är det det bästa sandslottet någonsin, eller? Inte än. Inte än? Det här slottet behöver en enorm öppning in till sig och en vindbrygga. Ska det ha en vindbrygga så behöver det en vallgrav. Ja, vallgrav! Bra idé! Vad är en vallgrav? En vallgrav är ett stort djupt dike som går runt hela slottet. För att hålla fienden ute. Åh, ett sånt behöver vi definitivt. Kom, vi sätter igång. Pyttegris, du gör öppningen. Storgris, hitta en bit drivved till vindbryggan. Så gräver jag vallgraven. Sådär, vallgraven är klar. Vindbryggan på. Är det bästa sandslottet någonsin? Jag tror det är det. Tidvattnet kommer in! Havet kommer spola bort slottet, eller hur, Ribbly? Det kommer göra det till slut, men först måste vi göra klart det. Skynda, skynda! Försvinn, hav! Vi har inte gjort färdigt det bästa sandslottet någonsin än. Helt rätt, Pyttegris. Säg åt det. Är det färdigt? Nej, inte än. Men... Du har rätt. Vi måste faktiskt dekorera det. Vad ska vi ta då? Snäckskal? Ja, och stenar. Och sjögräs! Kom igen, Ribbly. Vi måste dekorera sandslottet. Ledsen, jag är upptagen. Ribbly, varför hjälper inte du till? Jag håller på att göra en grej. Ribbly, vi har inte gjort färdigt det bästa sandslottet. Och du hjälper inte till. Det gör jag visst. Det ser inte ut som att du hjälper. Är det färdigt nu? Nästan. Nästan? Men det är fantastiskt! Vad finns kvar att göra? Det behövs en flagga! Ja visst, en flagga! Jag har en! Sådär! Nu är det färdigt! Det bästa sandslottet någonsin! Det är jättefint! Fantastiskt! Åh, titta! Åh nej! Vågorna kommer att spola bort det! Det funkade! Jag grävde en vallgrav för att hålla vattnet borta från slottet. Ribbly räddade slottet! Ribbly räddade slottet! Tack, Ribbly! Det var roligt! Hej då, allihop! Hej då!